Längst in i hörnet bakom innanfönstren låg romanerna. De låg bara staplade på brädgolvet bland spindelväv och kryp, som om de var utsatta i vildmarken att dö. Romaner var påhittade och alltså synd och fick inte förekomma i vårt hus. Någon i familjen hade legat på sjukhus och fått romaner av vänner och bekanta som inte kände till familjens tabun. När patienten åkte hem följde romanerna med. De förvisades omedelbart till vindskontorets mörkaste hörn, för ingenting kastades bort. Vindskontoret var familjens undermedvetna. Jag bar fram dem i dagsljuset många gånger medan jag med bultande hjärta lyssnade efter steg i trappan. I all sin syndighet lämnade de mig helt oberörd. De saknade illustrationer och titlarna var obegripliga. Ethel M. Dell, Över hindren. Frank Swinnerton, Kvinnolist. Sigge Stark, Ögleboet. Kerwood, Vildmarkens dotter. Runa Ekekronas. Leonard Strömberg, Guldgrävarna. Rudolf Wernlund, Ja och nej. Hur han hade hamnat i det sällskapet. Men förr eller senare återvände jag till mina koffertar. Prinsessornas kläder var ett ständigt hinder för fortsatta utgrävningar, så jag började plantera ut dem bakom lådor och i mörka hörn där ingen kunde se dem vid en flyktig blick. Och sen gick jag ner på djupet i dessa outsinliga gruvhål till koffertar. Jag hittade flaskor med klara vätskor, plåtburkar med vaselin, feta stänger i olika färger, ett litet färgkladdigt skrin med sönderslagen spegel i locket, trasiga böcker tryckta på billigt papper med en underlig text. Karlsson, in från höger. Här ser man på, är det inte lilla sockerpullan själv? Vart kan en slik liten mamsell vara på väg? Kanske Karlsson rent av får slå följe? Charlotte, avsides. Usch, den gemena grobianen. Högt. Besvära er det icke för min tarvliga person. Jag förstod att koffertarna hade ett budskap till mig, men jag kunde inte tyda det. Man hade läst Oliver Twist för mig och det föresvävade mig dunkelt att livet hade ett liknande öde i beredskap åt mig. En vacker dag skulle jag stöta ihop med en ståtlig man som hade en Harley Davidson med sidovagn, och i den skulle en kvinna sitta med ringar och juveler och en krona på huvudet, och båda skulle utbrista: vår son, äntligen har vi funnit vår son. Och jag skulle klättra upp bakom min far på motorcykeln och vi skulle bara åka och åka. Men istället för motorcykeln kom det ett paket. Ett stort paket med brunt omslagspapper, precis som till julen, fast det var på vårkanten. Jag hoppade och tjöt av spänning och förtjusning. Det var visserligen inte adresserat till mig, men det var spännande ändå. Man öppnade paketet på köksbordet och utflöt en oändlig massa smutskläder. Vita skjortor med lösa höga stärkkragar och lösa manschetter. Dambyxor av vitt tyg med spetsar. Skära nattlinnen, näsdukar, underkjolar av tyg med vita spetsar, långkalsonger. Hon som jag kallade mamma stod alldeles tyst och tittade på högen. Hon tog i något plagg men släppte det genast som om hon inte ville bli solkig. Det låg en brevlapp bland kläderna. Kära mamma, vi spelar hemma i stan den 22. Vill du vara snäll och se till att det här blir tvättat tills vi kommer? Vore fint om vi kunde få middag också vid femtiden. Vi är bara 7, 3 damer och 4 herrar. Hej i all hast, Reinhold. Att de inte skäms, sa hon. Fruntimmerskläder och karkläder om vartannat. Vad är det, sa jag. Det är ingenting, sa hon. Hon gick inte ner i tvättstugan och tvättade kläderna som hon brukade. Hon ringde till en tvättinrättning som kom och hämtade dem. Och så en dag stod det en lång ståtlig man i dörren. Hej mamma lilla, sa han och böjde sig ner och kysste henne på kinden. Hon höll honom hårt. Jag stod bredvid och tittade på. Hej grabben, sa han och kramade mig. God dag farbror, sa jag och försökte komma loss. Inte ska du säga farbror, sa han och skrattade. Jag är din pappa. Jag tittade frågande på henne som jag kallade mamma. Hon nickade. Ja, det är din pappa, sa hon. Men min andra pappa då, sa jag. Det är din farfar, sa hon. Du förstår att när du föddes hade din mamma och pappa inget hem och så for vi till Lindesberg och hämtade dig. Men är inte du min mamma då, sa jag.
Jo, det är jag, sa hon. Jag är både din farmor och din mamma. Och nu talar vi inte mer om det. Jag tog med lite pilsner hem till middagen, sa han som var min pappa. Du vet att vi inte nyttjar starkt här i huset, sa hon som var min farmor och mamma. Ja, men det är ju bara pilsner, sa han som var min pappa. Det finns mjölk och svadricka hemma, sa min farmor och min mamma. Det kan duga åt dem. Och jag ligger väl här i natt, så sparar jag in hotellrummet, sa han som var min pappa. Ja, gör du det, sa min farmor och min mamma. Kom när det är slut och dra inte med dig några andra. Ingen i huset deltog i middagen. De serverade bara. Det var bröd och smör och köttbullar och potatis och blåbärskräm. Jag fick gå runt och hälsa och jag minns att alla talade så högt och vackert och skrattade så klingande. Om de inte lät så tillgjorda, sa någon i köket. En dam med blonda lockar tryckte mitt huvud mot sitt mjuka bröst och sa: Åh, vad han är lik dig, Reinhold. Inte kunde jag tro att du hade en sån stor son. Det blev så tyst när de hade gått. När jag vaknade nästa morgon frågade jag genast: Var är min pappa? Han åkte klockan 7, sa min farmor och mamma. En dag satte de på mig en sjömanskostym av blå cheviot. Titta så fin du är, sa de och ställde mig framför spegeln. Jag stirrade på den blå kragen med de vita ränderna som försvann bakom axlarna. Jag stirrade på den runda, platta mössan med banden som hängde ner på sidan och bokstäverna framtill som var oläsbara i spegeln. Vad står det på mössan, sa jag. Sveriges flotta, sa de. Varför då, sa jag. Du frågar så dumt, sa de. Ser du inte att du är en flottist? En sån där som åker med båtar. Du är en sjöman. Då förstod jag äntligen. Jag var löman. Ty jag gick just då omkring och sjöng hela dagarna. Det var en gång en sjöman med mössan käckt på svaj. Han hette Axel Löman. Hans fästmö hette Maj. Det var min första slager. Det fanns en till, men den var svårare. Möt mig ikväll i den gula paviljongen, sjöng alla människor. Jag tyckte bäst om Löman. Han stängde inte in sig i någon gul paviljong. Han ville ut och bort som jag. Jag tänkte mig hur han stod på akterdäcket på Örebro 2 och kastade loss medan Maj stod på handplan och vinkade. Jag försökte sjunga den lille kolargossen på samma melodi. Det var svårt, men det gick om man inte var så kinkig. Nu var jag alltså sjöman, men bara på söndagarna. Det var alldeles för fina kläder att leka i. Jag fick låtsas att jag hade sjömanskostymen på mig och det blev så småningom en vana som fortfarande sitter i. Det är svårt att förklara denna egendomliga drift att klä ut barnen till flottister. I Örebros hamn med dess centrala läge vid den innersta viken av de sju haven rådde en febril verksamhet. Plåtfaten rullades dånande över kullerstenarna, silltunnor bars försiktigt i land och ställdes på dragkärror. Gustav Lagerbjälke låg med ångan uppe, färdig att vilken dag som helst avgå till Västerås med styckegods. Stadens två sjåare satt på stenpollarna och pustade ut. Örebro 1, 2 och 3 ryckte otåligt i förtöjningarna, medan oroliga Stockholmsresenärer med väskor i händerna ilade i korridorerna på jakt efter hytten. Och deras anhöriga stod på kajen och vinkade. Man talade med varandra över relingen. Hälsa Kalle ifall du träffar'n. Klä inte av dig i hytten, en vet aldrig vad en får för resällskap. Jag skickar ett vykort när jag kommer fram. Bara det inte blåser upp på storhjälmarn. Men detta var handelsflottan. Några marina enheter kom aldrig upp för Svartån. Det var ytterst sällan man såg några flottister i Örebro. Beväringarna exercerade vid Trängen eller Livregementets grenadjärer. Någon enstaka yngling sändes till flottan i Stockholm eller Karlskrona. När de kom hem på permission gjorde de stor succé bland flickorna och fick vanligen stryk av den manliga befolkningen innan de for tillbaka.
Kan det möjligen vara så att mammorna klädde ut sina barn till flottister därför att de gick hemma och drömde om flottans manskap? Eller var det fäderna, själva trängare och infanterister, som ville förlöjliga dessa främmande fåglar genom att visa upp sina barn i samma kostym? Det var frågor som inte besvärade mig över hövan vid 5 års ålder. Jag var stolt över att vara löman. En dag skulle jag också svinga mig ut över oceanen i tackel och tåg på jakt efter mina bortsprungna föräldrar. Men tills vidare fick jag navigera i sandlådan. Det tog jag med ro. Ju äldre jag blev, desto mer komplicerat förefölde mig att rymma. Man måste rymma ståndsmässigt. Man måste ha smörgåsar med sig och röd vinbärssaft och barnbibliotekets saga. Och så måste jag ha sjömanskostymen på mig, och den fick jag bara ha på söndagarna när jag inte fick gå ut ensam. Det var ett oöverstigligt problem. För övrigt gick det ingen större nöd på mig, så rymningen kunde uppskjutas tills vidare. Min farmor och mamma läste högt för mig om kvällarna med allt mer sprucken röst om Oliver Twist, Robinson Crusoe och Sarens kurir. Jag kunde visserligen läsa själv, men det var bekvämare så. Och annars satt gumman bara vid kristallmottagaren med hörlurarna på och lyssnade på allting utan urskiljning, vilket jag ansåg var förflackande. Jag kände igen mig själv i Oliver Twist och Robinson Crusoe, och jag hade gärna velat vara tsarens kurir och hjälpa den ädle tsaren att framföra ett budskap till hans bror storförsten i Irkutsk. Men jag kunde inte tänka mig att lida skeppsbrott i sjömanskostym eller bli nergrävd till halsen som Mikael Strogoff medan gamarna kretsade över mitt huvud. Sånt gjorde man bara inte när man var finklädd. Det var en annan sak som förbluffade mig i denna litteratur, och det var att Oliver Twist sträckte fram sin skål och bad om mera soppa. Om man äntligen hade gjort slut på portionen, hur kunde man då vara så enfaldig att man begärde påfyllning? Jag insåg för första gången att det finns sannolikhetens gränser som en författare inte får överskrida. Jag hade samma problem fast tvärtom varje vardagsmorgon. Du får inte gå ut och leka förrän du har ätit upp havregrynsgröten, sa min farmor och mamma. Jag saltade gröten med mina tårar, men ingenting hjälpte. Jag hörde de andra barnen redan stoja på gårdarna runt omkring. De har ätit upp sin gröt, sa min farmor och mamma. De behöver inte äta gröt, tjöt jag. De får choklad och smörgås. Alla ordentliga barn äter gröt på morgnarna, sa min farmor och mamma, och fick ett bestämt drag kring munnen. Så var det med det. Jag var ett ordentligt barn. Det var påfrestande. De försökte hjälpa mig på traven. Nu tar vi en sked för faster Manda, sa de. Jag visste att de skulle lura mig. Det var en omfångsrik släkt med massor av fastrar. Men jag kunde inte låta bli att öppna munnen. Jag ville höra vem de skulle ta därnäst. Och så en sked för faster Malin. Jag svalde. Och en sked för faster Fina. Den slank också ner. Och en sked för farbror Erik med väskan. Jag visste att det skulle komma. Farbror Erik var min stora skräck och jag drogs oemotståndligt till honom. Han var en liten storbonde som kom in till stan då och då med en stor kappsäck. Om jag var olydig hotade han att stoppa ner mig i sin väska och sälja mig till frimurarna som sades steka små barn på spett. Jag hoppades att det skulle ske på en söndag så att jag fick dö med sjömanskostymen på.